Jag sitter här med mina föräldrar nu i ett klassrum, inte i Köping där ni kommer ifrån, men det är ändå likt där ni jobbade. Klassrum ser ju ut som klassrum. Varför blev ni lärare? Jag är redan i realskolan hade jag bestämt mig. Det är ingen som vet vad realskolan är. Nej, men det var det gamla högstadiet. Redan då? Ja, redan då var jag klar med det hela, att jag ville bli det. Också, det var precis en självklarhet. En lockelse i hela situationen, att när man har sett sina egna lärare komma nära sina elever, hela den här situationen i klassrummet, som ofta beskrivs som bara kaos. Men det är där allting händer, det är där magin finns. I klassrummet, möte med eleverna, det är fantastiskt alltså. Den ligger alltså inte i att man går till datorn, utan det ligger i det direkta mötet. Hur många år? 40 år. 40 år kanske. Var vi lärare. Och inte, ja, vi har inte ångrat oss. Tänker tillbaka med glädje. Och kan jag tala just innan jag dör? Och Gud, vad du frågar mig, är du nöjd med ditt liv? Då kommer jag säga tack för att jag fick träffa Tina och för att jag blev lärare. Och för att du fick, ja, fick mina barn. Ja. Så här. Vad har ni några speciella minnen? Från skol... Ja, men du snackar ju mycket också om att du själv utbildar dig, att man själv går i skolan. Ja, men det gör man. Om man har ett, säger jag som historielärare. Jag lär mig ju hela tiden något nytt. Jag får ju själv också en stor... Alltså jag lär mig ju själv hela tiden, fast jag försöker då förmedla mina kunskaper till eleverna. Det är ju fascinerande. Men du gillade ju också bara glida runt i korridorerna och snacka med alla elever. Ja, det gjorde jag, men det var som ett led i min språkundervisning. För alla att säga bonjour. Det var det, även de som inte läste. Men du kan namnet på alla dina elever nästan, va? Ja, absolut. Det var en kille, jag kom ut från Systembolaget och så kom det en av killarna på bänken fram till mig och sa: Hammar, är du inte i Frankrike? För det är myten om mig. För att du är fransklärare. Ja, för att jag är fransklärare. Nej, du åker, det är överdrivet. Så gick han till bänken och sen när jag gick ifrån Systembolaget, då kom han springande efter mig och sa han: jävlar Hammar, du kom ihåg mitt namn, sa han. Och då, det är ett ögonblick av stolthet för mig när han sa det. Främsta argumentet då är att vad är, tycker ni, främsta argumentet? Att bli lärare? Ja. Man håller sig yngre, man hänger med på ett annat sätt, musik och sådär. Man är inte lika chockerad över ungdomen som kanske andra i vår ålder har varit, hur de ser ut och hur de pratar och så vidare. Och om man vill vara god mot människor, då ska man definitivt vara lärare, för man har en jättechans att vara god mot unga människor och att inte förstöra någonting för dem. Man har verkligen en oerhörd chans att... Och när man då får förtroende och så här, då leker livet. De ger en förtroende och så här. Det är en... Men ni var aldrig arga, eller hur? Nästan aldrig arga. Nej, det tror jag inte. Du blev arg en gång, eller? Jag var på en vuxen. För han imiterade din skånska? Ja, det var dels det. Han hade inte läst på läxan. Så sa han: jag undanber mig dina läxor, sa han. Då var jag på gränsen till. Men det är den enda gången i hela min lärarkarriär. Var det tomt när man slutar som lärare? Jag har inte mått riktigt bra, rent ut sagt. Varför är det saken? Jag måste ha älskat det så mycket, och sen så trodde jag ju inte att... Att du gjorde det? Nej, jag tror att det var så mycket så att jag skulle bli klar att börja att vara pensionär. Va? Men du fick ju resa runt rätt mycket. Ja, det var ju därför att jag startade det här för restauranglinjen. På vår skola startade jag utbyte av praktikplatser. Ja. Mm. Som vi hade. Man kan också göra kanske sitt yrke till det man själv vill att det ska vara. Och det är ju ett fritt arbete. Det är ju det. Du har naturligtvis läroplaner och allt att följa. Men du kan ju alltid göra det på ditt sätt. Det trycker du på den. Alltså fantastiskt fritt alltså. Det är ju fritt att göra det. Du jobbar. Du har ditt mål du ska uppfylla. Men du gör det på ditt sätt. Det är så roligt. Sen är det de små glädjeämnena, som Tina sa, att man får ett brev från en elev som säger: nu ska jag bli lärare i religion och historia, till exempel. Ja. Man får ett kort från Frankrike: där ser du Lars, vi hamnar här till sist och så här. Och inte helt dumt med att man har haft ganska långa sommarlov heller. Nej, men absolut. Absolut. Två lärare, det är ju fantastiskt. Så om man ska bli lärare, det kanske är bra att träffa en lärare också. Absolut, då har man ju loven ihop. Så vi har ju kunnat göra på somrarna massa kul saker, eller hur Filip? Du är väldigt innerlig, pappa. Nu blir det... När känns det att du bara grina när du pratar om läraryrket? Just när jag sitter här igen så tänkte jag på det faktiskt lite djupare igen. Alltså, det var synd att det är slut så tidigt. Om man hade kunnat få välja i den situationen nu i nästa liv, så skulle jag nog välja läraryrket igen, absolut.
tror väl på att vi återföds, så du kanske blir lärare i ditt nästa liv också. Nej, det är inte du. Nej, men vadå? Du var religiös. Nej, men vadå? Du tror...